안녕하세요. 스마트 유술 코리아. Idag är det lördag igen och jag spelar in med ett CP-minneskort som bara kan filma 15 sekunder i taget. Så den här videon kommer att bli lite konstig och väldigt kort. Hur som helst så vill jag bara börja med att tacka så himla mycket för Hogwarts-helgen som var väldigt fin. Jag borde komma på en Love Turtle också, men det här är min. Det var lite hjärta. Och sen så ska jag berätta någonting bara random. Jag har börjat skolan igen. Det känns helt okej faktiskt. Inte alls särskilt tråkigt som jag trodde att jag skulle göra. Utan helt okej. Alltså jag hatar verkligen den här kameran. Eller det här minneskortet, det suger. Jag har letat igenom hela rummet typ. Efter det riktiga minneskortet. Men jag hittar inte. Bajs. Nu fick jag Facebook-meddelande också. Och så ska jag säga för idag är nördigt. Och idag har jag två nördiga saker. Och det första är Harry Potter. Som bara sitter i nördigheten lite sen Hogwarts så. Sen den fantastiska tångresan där vi diskuterade hela sjunde boken. Och det andra nördiga är Big Bang såklart. Som jag trodde skulle släppa ett minialbum nu i september. Men som istället ska släppa ett fullängdsalbum i oktober-november någon gång. Så det blir mycket promotion. Hjärta! Det är så lyckligt, jag vill kräkas lite. Och så Olivia som lovade att kolla, eller nästan lovade att kolla på 21 TV. Jag postar länken till alla episodes i en spellista här nere. Nu börjar jag bli jävligt irriterad på den här kameran, eller på den här grejen. Så jag tror att jag säger hej då, så får det räcka för mig. Hej då, Klara. Vi ses imorgon.